Hej hej allihopa och välkommen tillbaka till min kärsta spelare Legend of Zelda Twilight Princess. Det är jag som är Danne. Och idag så, jag hittade vägen in. Man skulle gå hit och jag slog ner svärdet här. Nu var jag dum nog att jag inte spelade in då, men jag sprang runt lite grann. Bara, vad ska jag göra? Tänkte att det enda stället som faktiskt uppenbart för att komma in i det nya, the sacred tree temple, wood temple. Wow! Wow! All right, var att, det enda jag vet om som var någonting nytt, det var att eller någonting som var coolt, det var ju att använda sig av den kraften. Eller det, okej, okay, okej, okay. Wow, wow, wow. Tog jag allting? Oh my god, den där kraften är så OP. Nej, men en svist som var något speciellt var ju liksom själva stonen där man har liksom silat svärd för en gång i tiden. Så att yeah, boy! Ja, men du har den där, ja, bra. Så jag tänkte på det, det måste ju vara det då. Det lär ju vara det, så då strikade jag där då. Innan jag anspelade in. Jag såg bara strike, jag tänkte bara, undrar om det hände konstigt. Sen bara, det är klart att det inte hände något konstigt, det är klart att det är det som händer då. Ja, så kan det gå. Så kan det gå, så kan det gå. Nu är en dörr in här. Hej! Fast det är bara en dörr. Vad tusan? Oh! What? All right. Oh my lord. Oh my lord. What? Oh my god. Sen har jag hör en insekt minsann. Du där. Är du insekten som är en hane då kanske? Av samma sort. En uggla. Oh, yeah, det var rätt nice. Vad är det här för någonting? Okej, okay, vi kanske får... ska man göra någonting med den här? Jag kommer ihåg att det ska vara något... Kan det vara någonting med den här? Så var det inte. All right. Ah, ja, men det löser sig. Vi får komma åt en uggla där. Komma åt en uggla där. Bra. Där också. Okej, okay, komma åt på ugglor. Hej, grabbar. All right. De känner igen mig, de bara, ej, det är du från framtiden. Och vi bara, yes, för det här känns som att man får tillbaka tiden liksom. Men vad är det? Vad ska jag, strike igen? Okej, okay. Strike. All right, han bara, vad ska hända nu? Hej! Ah, massor. Oh yeah! All right, okej. Okay. Jag kommer inte ihåg det här. Någon får kolla igenom alla episoder där jag säger, jag kommer inte ihåg det här, för jag tror jag har gjort det typ. Jag säger det i varje episod åtminstone. Ooh. All right. Ah, så den visar att den inte är där. Så går nära. Ooh. Osho, min vän. Osho, min vän, som kom dit och öppnar vägen. Så ska vi ha det. För här är det ju... Ooh. Är vi uppe i luften nu? Nej. Det här är väl så kanske. Temple of Time! Temple of Time hype! Åh, oh, så nice. Kan man slå på den där kanske? Jag kommer ihåg att man ska göra något ljud. Jag kommer inte, kanske man får något item här i och för sig. Nej. Det är därför jag skjuter de här på det. För jag har för mig att det skulle vara någonting. Alright, det kommer sen. Det löser sig. Och där uppe är... Det ser bra ut på något sätt. Okej, jag hoppar upp. Jag tror jag ska hoppa. Alright. Och det här är bara vikter, tror jag. Oh, nej men. Danne, tror du inte någonting konstigt med den där statyn? I ett sånt här tempel och det är alltid matchande på en sida, men det är bara en där. Ha, kanske jag har någonting för att gå och använda det runt det här på något sätt. Ja, men typ flytta den här hit bort. Som jag var på väg att göra innan du avbröt mig. Typ ställa den här och så bara, place. Sen så, jag har inte fyllt på några fairies kom på nu. Men jag har en dryck. Jag kan själv stå här och bara, oj. Nej, okej. Okay. För jag har ju den här drycken jag fick av han i stan. Som healar fullt i mana och
Det är inte mana, fullt i HP. Har vi ens mana i det här spelet? Jag kan inte HP. Var den där Ochon? Aha, han tände den där nere. Tack spelet. Det trodde inte, det såg faktiskt inte ut. Det såg inte riktigt ut som att det var så här facklor. Eller så. Så det var ju, nähä. Det är en delay där, trevligt. Put it away, får vi en karta. Det är ju där på en karta. Nej. Stamp. Key. Jag bara gissar med dem, vad kan det vara? Vad kan det vara? Kan det inte bara svara? Hey Ocho, what's up? Inte så bråttom. Det jag försökte vara. Äntligen har jag kommit till stället där all teknologi är ifrån. Wow, det är så häftigt. Jag kan bara känna doften av att det är så coolt. Wow, unge man. Snälla hjälp oss hitta vad vi letar efter. Alright, okej. Okay. Ocho! Självklart. Hur ser minimappen ut här? 8 floors. Alright. Hoi! Det kommer bli många episoder i den här borgen, tror jag. Ej! Det här var gross. Du där. Boink! Boink! Hur många gånger tål... Hur många pilar tål han? Jesus Christ, alltså. Vi behöver mer pilar, tack. Nej. Inte pengar, pilar. Pilar, tack. Nej. All right, vi kan gå ditåt. What? Åh, en hookshot! Be-be-de-be-be. Hookshot, da-da-da-da. Bästa vän, hookshot. Oh! Kan man inte få sving på den här på något sätt? Jag tror inte det. What? What? Oh, okej. Okay. All right. Hör du? Ah, ska jag få kvar krukorna kanske? Ah, jag ska få kvar krukorna. All right, jag fattar. Vi måste respawna krukan. Jag är med. Jag är med. Bam, bam. Nu är det någon som respawnade, eller hur? Jajamän, okej. Okay. De är också, de är tunga nog, så nu ska lösa sig. Bam, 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 bam. Hup! Yeah! All right, place. Hello! Det var jag som är så easily amused. Ja, men vad bra! Okej. Okay. Så de vill jag ska förstöra krukan när jag gått in under. Jag förstår. Ah, jag gillar Zelda. Det är så bra. Världens bästa spel. Hello. Yeah, man. Åh, nej, hej. Är det bra? Du och jag. Vi ska slåss. Du är det. Ah, synd. Synd att du var sämst. Du också. Du också, gräva. 2, det är lugnt. 3, det är lugnt. Jag byter bara mellan, det är lugnt, så här. Det är lugnt, så här. Wow. Nästa tyn skrämmer mig. Inte okej. Okay. Åh, oh, det är fladdermus. Fladdis. 20 spänn. Nej, inte hela. Hör du? Ej! Kan vi kasta de här förstört inte, va? Hopp! Nej, precis. Bra. Då kan man kasta dem. Och ställa dem på... Jag ska klättra upp igen, tänker jag. Träffa härifrån. Oh my god! Jesus Christ, vilken chef. Kan jag kasta igen? Lyckas igen. Åh, oh, vilket aim! Speedrun Dan är framme. Hej, är du farlig? Du är farlig. Ah! Ah! Det gick bra. Hej. Det var för en liten skattis. All right. Jag vill bara gå fram och utforska och se liksom vad läget var, men det gick bra. Det gick bra, det gillar vi. Hej! Nu lär det vara en karta, va? Eller kompass. Jag får aldrig kompassen först, så det lär det vara kartan. App, app, app. Så man inte var uppmärksam där, då hade man ringt på den.
Ah. All right, så då öppnar vi den här vägen. Du, Fladdis! Du och jag, vi ska slåss. Det var en lång strid. Han dodade. Det var lite nice musiken här. Wow. Hej, hörni. Vad sägs om att doda? Jag måste doda allihopa här. Okej, okay, vi kanske inte... Okej. Du där, du gillar inte pilar i öga, tror jag. Wow. Jesus Christ. Okej. Ah, jag förstörde min perfect aim. Ah, min aim. Bom. Yeah, boy. All right, bra. Det är inte gjort illa med en i alla fall. Det är så mycket. Jag var inte beredd på att ta den här borgen, om jag ska veta ärlig. Jag är inte alls förberedd. Okej, den där... Varför har... Nu har vi inget att gå över än i alla fall. Där är en fackla. En fackarkille. Där uppe är sådana också. Kan jag behöva någonstans? Kan man ta sig över? Du, vill du slåss? Ooh. Men han, det är... Ursäkta. Ja, hej. Det är som en grej där som man måste komma åt på något sätt. Undrar om man kan bara göra så. Och sen så... Kan man dra ner dem här på något sätt? Det kan man inte göra. Kan man göra så här med dem? Det var inte vad jag ville du ska göra. Jag vet inte varför jag vill försöka. Här. Okej. All right. Men det bygger sig. Hej grabbar, vill ni slåss? Hela att de har en yxa på svansen. Det är sjukt badass. Varför blockar du mig för? Inte okej. Vadå, vill ni verkligen leva så mycket? Är det meningen att man ska döda de här? Det kanske öppnas upp här. Kan det vara en sån grej? Kör ihop dem, kan vi göra det? Hör ni? Det var en dum idé, va? Åh, kassa. Hörrni, tycker du om bomber? Bomber och granater. Nej, det känns inte som det ska göra så. Man måste göra på ett bättre sätt. Vi går upp först innan vi går igenom de där obskyra lösningarna. Yeah, boy! Den var sämst, det gick bra. Ska man... Nej. Ska man hoppa härifrån? Nej, det går inte. Gå upp en våning kanske. Oh, hallå där! Vilken tur vi gjorde den andra borgen först då! Ah! En dörr dit, men så behöver en nyckel, okej? Okay. Och den här flyttar allting. Får jag se den nere nu kanske? Wow! All right. Hej hörni! Kan jag döda med den här? Döda! Hörni! Döda sa jag! Döda! Kom hit! Men, döda! Jag vägrar i sten! Hörru du! Men! Nu ska jag springa bara tjatta! Jag vägrar! Ja. Okej. Okay. Det gick fortare. Jag vägrar ändå. Hör du? Nu är alla döda, va? Yeah! All right. Okej, okay, så nu kan vi ta den här och typ kasta den över och landa på den där biten på andra sidan. Mm, du ser. Vi behöver inte göra den obskyra grejen än. Jag bara gissar mig fram. Det är lite grann det man gör. Välkommen till Mystastic. Här gissar vi oss fram. Det är vår grej. Tror inte vi. Kan vi göra det? Bro. Au. Okej. Okay. Pröva. Ha. Det blev inte som jag hade hoppats. Mm. Okej, okay, så om jag går ut ur det här nu, kommer den där stå tillbaka här nere nu då? För jag tror att det menar man bara för att öppna den där i och för sig. Så jag vet inte om det är liksom något som jag vill göra mer än att jag vill ha
med att jag vill ha liksom den där spöket där. Oh, den har farit upp igen. Ja. Okej, okay, all right. Jesus Christ. Jag sa var kastmästaren alldeles nyss. Så gick det över. En gång, en gång. Eller bara. Vi löser det. Vi löser det. All right. Det kommer gå fort. Eller ja, inte fort. Men vi prövar. Vi prövar oss fram. Jag vet inte vad man ska göra här annars. Nu ska inte det här göra sig grejen. Jag tyckte det var så bra kast. Det var som att den bara landade på honom. Och sen så blev det ingenting. Ah. Okej, vi försöker en gång till den här. Och sen så får vi se. Kanske kolla efter något annat här i rummet i sådana fall. Om det ska vara så. För annars kan någon hoppa där upp. Man kan bara hoppa dit på något sätt. Det tror jag inte på. Jag tror inte det är en bra lösning. Så jag tror att det här är den bästa möjliga lösningen. Kan man kasta över här? Det kan man inte göra. Det är inte spara tid när jag springer runt. För det är ingen mer knapp här nere. Det kan vara knapp där uppe. För det tänkte jag inte så. Jag tänkte inte på att kolla efter det. Så det kan vara en sån grej de vill man ska använda där. För annars vet man, den där knappen tror jag bara öppnar den här dörren nämligen. Så det är förmodligen det som jag inte ska göra egentligen. Nu frågan, vänta, ska vi se. Typ här. Oh my god. Oh my god. Okej, okay. Ja men då går vi upp och kollar. Rulla upp trappor, rulla upp trappor. Sån är vi, sån är jag. Japp. Japp. Just det, var en dörr här också, ja. Kan man öppna den här uppåt kanske? Det kan man nog göra också. Pröva. Pröva bara att bli den andra hållet. Och deport kan man också gå. Det är en väg där. Eller i och för sig, då tar vi den här vägen först. Så jag kommer ihåg att ta och kasta den där bollen sen. Nej, jag behövde en nyckel här. Det var det som var grejen. Ah! Klant. Damn. Okej, okay, idot. Yeah. Det finns ju två vägar här, typ. Och en där nere. Den här tror jag inte jag kan göra någonting med än. Okej, okay, vi prövar inte helt till hålla. Gick inte det? Nähä. Men då är det typ bara det där jag vet. Man kan ju inte kanske ens... Var det en kista där nere också? Jag vet inte. Eller är det tre vägar ner? Kommer jag över där? Det gör jag ju. Alltså man ska ha två stycken statyer där. Då måste man ju öppna dörren där nere. För det är två statyer där nere. Fast hur kommer man åt dem? För de är ju ändå högt upp. Oh my god, är det sant? Eller det är ju... Man kan ju ta hit... vaserna i och för sig. Ah. Nu är jag med. Eller vaser överhuvudtaget. Jag tar den här vasen. Det blir lite springigt, men så kan det gå. All right. Och så tar vi vas nummer ett. Hepp. Jag kommer göra illa med där uppe. Så är det bara. Men vi chansar ändå bara på två vaser. Jag tror vi kör på det. Jag tror på den här. Jag tror det är därför man vill ha den andra. För det blir lättare att... Ja, vänta med. Det blir lättare att liksom bära sig runt. Ta sig runt där uppe överhuvudtaget. Om man har med sig stensatyen där uppe. Som spöket har. Men jag missar ju. Det är en himla svårt kast i man ska över liksom. Hitåt. Nej. Hitåt. Hej! Va? What? Aha. Tryckte inte tryckt hårt. Döm inte. Yeah boy! All right. Okej, okay, så vilken är långsamma? Båda lika snabba, nice. Ah, det är en ytter och en inre. All right, men det är bra. Ah. All right, det blev lättare. Och place. Hejo! Och här var det en också ju. Just det, jag tittade ju på den när jag var förbi upp. Brad var ju med. Åh, oh, så bra. Åh, oh, så bra. Vilket gameplay, det är helt galet. Oh my god, döm inte. Hej, det är så tid. Åh, det är en boss här inne. Åh, oh, det är två gossar. Hej grabbar. Ah, Jesus Christ.
Au! Inte okej. Not cool, yo. Det var en massa små statyer överallt. Ah, det här är alltså fake-skatten lite här uppe, men det här är den riktiga skatten. All right. Vad är det här då? Det är kanske bara pengar. Peng. Ah. Kan de åtminstone heala? Det hade varit jättetrevligt. Det hade varit kul att hitta det åtminstone. Det hade varit en grej. Men nu är det ju inte så. All right. Det är nyckel. Nyckel. Tackar. Vad är det där inne då? Kan vi lösa ett till mysterium här inne? Kan det vara en till grej? Där är det! Ska vi kasta? Jajamän! Men hur kommer man dit upp? Det är ju tvärlångt. Ha! Du vet det, tusan! Så ligger på det hållet också. Hur kommer man... Kan de glida... Glider de på liksom? Eller kanske man... Men du, ska man inte få en grej man kan kontrollera de här sen? Var inte det som var grejen i den här borgen? Så ska man typ... Glida den här. Nej. För då ska man kasta upp de här sen och så kommer de glida... Så måste det vara. Bra, kom ihåg det stället. All right. Ska jag göra det. Då vet jag. Smart. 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 För då kommer den här nu. Måste man göra om varje gång. Yay. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Det är bra, det är bra, det är bra. Det fixar vi, yeah boy! Här har vi den. Här har vi alla saker. Bam! Bam, bam, thank you man. Det är någon sorts kontrollgrej, det är det jag minns. Kan man förstöra den där? Eller är det min vän? Jag tror det är min vän. Ah, man ska skjuta den, fast jag missade förut kanske. Okej. Okay. Oj, hej, är det bra? Ha, inte längre. Wow. Ja, det ser så snyggt ut i vissa rum alltså. Men, ska jag träffa dem där för egen skull? Yeah boy! Okej, okay, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Du grabben. Jag skojar bara. Ska aldrig kalla någon. Kompass, nu! Ooh. Ooh. All right. Nice. Fixa, fixa, fixa. All right. Och sen så gör vi så här. Kom. Pow. Och så dödar vi. Det är den där också. Hör du grabben? Oh, wow, Jesus Christ. Okej, okay. Det är lugnt. 1, 2, 3. Bam. Yeah. Så ska det vara. Smaka på min pilbåge. Hör du grabben? Döden. Han dog. Yeah. Hör du? Du är uppgraderad. Har du en hjälm? Vart var du på temafesten? Nej, inte lika bra ändå. Inte lika bra i alla fall. Okej, okay, du där uppe. Fett. Jag gillar de här rummen när det är en sån där grej. För då måste man verkligen vara uppmärksam och se vart man ska gå. Såna grejer. Jag tycker det är coolt. Hej, grabben. Hej, gudlogen. What you got cooking? Armored? Armored? Ah, bra. Det där igenom vill jag egentligen fara. Den där elektriska grejen stör mig. Men kan man gå igenom där då? För det såg en stor kista där nere också. Ah. Hej grabben! Okej. Okay. Au! Vad gör jag? Jag ska göra den här. Jag är van att köra fel Zelda. Där har vi den. Det confusar lite grann. Yeah boy! Whew. Det blev helt till mig. Men vilken... Det var som i... Jag tänkte att det var Wind Waker för en skull. Jag väntar bara på den där A-knappen för att komma runt honom. Åh, oh, så dålig jag är ibland. Okej, okay, så man måste ha en sån där, man måste röra en staty för vi kan... Du, frågan om jag måste heala snart. Nej, vi väntar ett slag till. Ett slag till kan vi ta. Jag tror på mig. Yeah. Yeah. Hej, det är en kista inne. Wow. Hej, grabben.
Jesus Christ! Gross! Gross, sa jag! Okej, nu ska vi heala. Sån är jag. Jesus Christ, okej. Har det bara en? Jag tror det var två i den. Okej, det var min dubb. Wow! Nej! Gjorde en attack power också. Nu gör du. Jesus. Varför är ni så antipassiva nu då? Ni var så himla passiva förut. Wow, okej. Nu är det. Nu är det. Varför kommer alla de här nu så himla mycket såna? Guds skull. Du där. Du ska döda den där. Yeah. All right. Ja, det var den skatten som var där. Nice. Wee, dilly dilly do. Men en nyckel här, det kan ju inte stämma. I och med att jag inte vet någonstans jag ska... yay. All right, okej. Okay. Så vi måste ta oss vidare. Men det är ju ingen dörr det här rummet. Det är ett viktrum. All right, jag fattar. Hopp. Au. Okej. Okay. Hopp. Hopp. All right. Victor är viktigt. Yeah. Så. Superviktigt. För då kan man... En hookshot. För att få en till sån. Och så finns en snurr... Där uppe är en spöke! Där uppe är sista. Jag tror vi kommer komma runt hur som helst. Men vi fortsätter leta den här borgen i nästa episod när Mushasi spelar Twilight Princess. Jag tycker det här är jättekul. Jättekul att hitta det här stället. Hoppas ni tycker det var roligt. Tills nästa gång, det är jag som är Danne. Och hejdå!